Sverige är ju på många sätt ett föregångsland. I en rapport som professor Jesper Strömbäck har gjort åt Futurion så konstaterar han att Sverige ligger i topp 5 bland länderna och i en majoritet av jämförelser. Och topp 10 i nästan samtliga faktiskt. Rapporten utgår då från 40 internationella index som jämför allt ifrån demokrati, jämställdhet, social rättvisa och inkludering till företagsklimat och innovationskraft. Så att det är med andra ord inte bara på ett enskilt område som Sverige sticker ut och är ledande. Utan faktiskt över nästan hela linjen tillhör Sverige de ledande länderna. Det verkar alltså inte finnas någon större motsättning mellan frihet och rättvisa utan eller mellan välfärd å ena sidan och företagande och innovationskraft å andra sidan. Men utan tvekan skulle jag säga, såklart vi har både utmaningar och problem. Sverige står ju som många andra länder inför framtidsutmaningar kopplade till bland annat demografiska förändringarna vi har just nu, integrationen, kompetensförsörjningen på arbetsmarknaden med mera. Men det intressanta är ju ändå vad som skiljer oss från andra delar av världen. Författaren och journalisten David Crouch som vi har här idag kommer att berätta mer om det och har i sin bok försökt ge en utifrån bild på Sverige, vad man ser när man tittar på Sverige från ett annat håll av den svenska modellen. Ett tydligt exempel som du också lyfter, David, är ju då att det framträder framförallt de starka fackföreningarna och partsmodellen. Det vill säga hur vi tillsammans med arbetsgivare och fackföreningar löser saker tillsammans, både praktiskt och flexibelt. Partsmodellen är ju en framgångsfaktor och en framgångsberättelse som ingen tror jag är oenig om. Och flera internationella bedömare och andra forskare lyfter fram den som en förklaring till varför Sverige kunde hantera automatisering och andra samhällsförändringar bättre än många andra länder. Men arbetslivet förändras ju som ni vet ständigt. Och det går inte att luta sig tillbaka mot gamla segrar. Utan förändringarna ställer helt nya krav, både på politiken och på arbetsmarknadens parter. Hur hanterar vi dem rätt för framtiden? Vad behöver vi tänka på? Vad behöver vi göra nu för att det ska bli rätt sen? Det ska vi diskutera med en ytterst kunnig panel alldeles strax här uppe på scenen. Men först skulle jag vilja berätta att vi har fått det fina uppdraget av Unionen som sedan en tid bedriver ett demokratiutvecklingsprojekt. Inom ramen för det så fick Futurion ett uppdrag att göra en sammanställning av vad vi vet om den forskning som finns och annan kunskap om just fackföreningarna och deras betydelse för utvecklingen av välstånd med mera. Och det har ju då renderat i rapporten som ni säkert några av er har tagit här utanför som heter Vad är grejen med facket? Och i morse så kallade Svenska Dagbladets ledare det en inbjudan till en seriös diskussion om arbetsmarknadens framtid. Och den som har författat och hållit i pennan är min kollega, forskningsledare på Futurion, Carl Melin. Och jag tänkte, du kan väl börja och få sätta oss in i vad har du sammanställt för någonting? Varsågod, Kalle. Ja, jag har liksom försökt att titta på, det finns ju väldigt mycket skrivet om fackliga organisationer. Men forskning, det jag konstaterade är att antingen är det ganska teoretisk, alltså mikro- och makroekonomisk forskning som kan liksom handla om vad betyder liksom fackföreningar för att hålla uppe löner och så får man inte jämvikt på arbetsmarknaden och så leder det till arbetslöshet. En ganska teoretisk forskning. Sen finns det också mycket, väldigt många fackliga organisationer med självaktning har gett ut jubileumsböcker. Metall avdelning 150 år och den här typen av skrifter. Och det finns enskilda böcker om storstrejken och liknande. Och Svante Nycander har skrivit väldigt intressanta böcker om om USA och kriget mot fackföreningsrörelsen och sånt. Men det finns ganska lite som liksom binder ihop det här. Alltså antingen blir det fallstudier eller så blir det liksom väldigt teoretisk forskning. Så det är inte så jättemånga som har försökt liksom lägga ihop de här perspektiven. Så min ambition har liksom varit att sammanställa den forskning och kunskap som finns. Det är inte så mycket ny forskning, så mycket som en liksom återgivning
och det man kan hitta. Man kan säkert leta och hitta mer saker, men jag har liksom försökt slå ner. Jag tror att i så fall panelen kommer tala om för dig vad du har glömt. Det kommer de säkert göra. Känner på mig. Ja. Men några generella slutsatser då är att forskningen är ganska begränsad. En annan slutsats är att fackföreningar bidrar till en starkare demokrati. Det bidrar till en jämnare inkomstfördelning. Och om man tittar på branscher och länder med starka fackföreningar kontra svaga fackföreningar, så verkar det vara bättre i länder med starka fackföreningar. Också för näringslivet, i och med att starka fackföreningar också ofta blir mer ansvarstagande. Och vi kan titta på till exempel den senaste statistiken från Medlemsinstitutet som visar att konfliktdagar i länder som Sverige är mycket lägre än i länder med många med svagare fackföreningar. Alltså lite grann att ju starkare man är, desto mer ansvarstagande blir man. Och vi kan också konstatera att partsmodellen med starka fack och arbetsgivare underlättar löntagarnas omställning och näringslivets omställning. Alltså att det är lätt, det finns ju en del kritiker av fackföreningar som brukar säga att ja, det här var bra förr, men i det nya arbetslivet, den nya arbetsmarknaden som växer fram, så är man liksom lite obsolet. Och det skulle jag visa att snarare tvärtom, att mycket av de styrkor som har funnits i partsmodellen är också sånt som kommer vara viktigt framöver. Därmed inte sagt att det sker per automatik. Självklart behöver modellen uppdateras och de fackliga organisationerna förnya sitt arbete. Om man tar fackets roll i civilsamhälle och politik som en första del, så tycker jag det man ibland bortser från är att man tänker fackliga organisationer bara som en del av arbetsmarknad och ekonomi. Men det vi kan se är ju att fackliga organisationer är också en civilsamhällesaktör, ofta en social rörelse. Och det vi kan se är att i länder med starka sociala rörelser är också demokratin mer på riktigt. Det vi kan se i de länder där demokratin går tillbaka är ofta det att även om man haft en formell demokrati, så har man liksom inte haft en demokratisk känsla i samhället. Och här bidrar ett starkt civilsamhälle till detta. Och skulle jag säga att en styrka av många fackliga organisationer är att kanske framförallt fackliga organisationer som har stärkt arbetarklassen, att samhällsgrupper som annars inte hade varit så aktiva i samhället och så delaktiga, de till exempel de med lägst inkomster, svaga ställning, blir mer aktiva. Så fackliga organisationer har bidragit till delaktighet. Och det finns intressant forskning som tittar på väldigt många länder i Europa blev demokratiska i början av 1900-talet. Men sen kunde vi se samma med depressionen på 20- och 30-talet att det blev ofta ett bakslag. Det blev diktaturer igen, tydligast Frankrike, Italien, Grekland och naturligtvis Tyskland. Att det verkar som att i länder med en starkare fackföreningsrörelse så fanns det en tydligare broms. En annan slutsats dock är att fackföreningar är, som många andra aktörer, beroende av politiken. Alltså det är väldigt lätt, vilket man kan se till exempel på Storbritannien och USA, att med lagstiftning och liknande försvaga fackföreningar. Både deras möjlighet att agera på arbetsmarknaden, men också deras möjlighet att rekrytera medlemmar. Jag tittar också på facklig organisering. Och vi kan konstatera att internationellt sett så har vi en sjunkande organisationsgrad. Här är ju Sverige ganska unikt som ett av få länder i världen där tjänstemän är bättre i hög utsträckning är fackligt organiserade än arbetare. Och det finns ett antal faktorer. Det här agentsystemet, bara snabbt stannar vid det. Det är ju det att det är de fackliga organisationerna som organiserar arbetslöshetsförsäkringen. Alltså det finns ingen annan faktor som, när man jämför länder, som i så hög grad förklarar skillnad i facklig organisationsgrad som kopplingen mellan arbetslöshetsersättningen
Och därför är det också ganska intressant att det finns en del debattörer som i andra sammanhang brukar vara mot statliga lösningar och för privata lösningar, som just när det gäller arbetslöshetskassorna vill förstatliga dem just som ett sätt att försvaga fackföreningarna. I grunden handlar ju dock facklig organisering lite grann om fångarnas dilemma också. Alltså lönar det sig vara solidarisk? Det finns ju länder, till exempel i USA, där det blir väldigt tydligt att organisationsgraden är låg, att de villkor som fackliga organisationer förhandlar fram måste gälla alla på en arbetsplats. Men det blir ett problem om de som är medlemmar och betalar medlemsavgift för den här fackliga verksamheten blir färre och färre. Därför har man till exempel i USA haft system att alla som omfattas av ett kollektivavtal ska behöva betala en avgift. Och det har då ju utmanats politiskt och juridiskt. Det är ett mindre problem i länder som Sverige där organisationsgraden är så hög. Men det här med att ordna system där alla som får del, för lite grann är det så att för varje individ kan det vara lönsamt att inte vara med, att inte betala en avgift, om man ändå får del av frukterna. Ja, jag ska inte gå in på allt i detalj. Rapporten finns ju att läsa. Den finns här i lokalen för er som är här. För er som följer det här på nätet eller på annat sätt, så går den att hämta på vår hemsida, futurium.se. En annan sak som har diskuterats mycket är liksom maktfördelningen mellan arbete och kapital. Lite enkelt, är det de som jobbar, de som levererar sin tid, muskelkraft, tankekraft, som så att säga får dela frukter av rikedom och inkomster, eller är det de som äger kapitalet? Och här kan man konstatera att om man tittar på förmögenhets- och inkomstutveckling under de senaste decennierna, så är det definitivt kapitalet som vinner. Tydligast illustrerat kanske i den här boken av Thomas Piketty som kom för några år sedan och fick stor uppmärksamhet. Den boken kan man diskutera på flera olika ledder, men jag tror vi alla kan konstatera, det är ganska lätt att se att de rikaste i världen blir allt rikare och inkomstklyftorna ökar. Det vi dock kan konstatera är att i länder med starka fackföreningar så har ojämlikheten minskat eller ökat i mycket mindre grad. Så facket spelar roll både på företags- och samhällsnivå. Och en av mina poänger också, som jag konstaterar, att det är inget nollsummespel. Det är inte så att om löntagarna får det bättre så får kapitalägarna det sämre och vice versa. I många tvärtom verkar det vara så att finns det ett system som ger en allmän välståndsutveckling, så kommer det alla grupper till del. Och det som ju många har uppmärksammat de senaste åren, det är ju från ekonomiskt håll, det är att de här stora klyftorna faktiskt också har ett pris. Alltså de samhällen som växer fram med otrygghet, gated communities och liknande, är att även de rikaste, de som har det ganska bra, förlorar på ett samhälle med stora klyftor. Därför att stora klyftor leder i sig också till stora konflikter. När det gäller lönebildningen så kan man konstatera, jag tittar då en hel del på länder. I många länder med svagare fackföreningar har man ju minimilönesystem. Alltså att politiken fattar beslut om de lägsta lönerna. Det som i Sverige regleras i kollektivavtalet. Och det vi kan konstatera att i de länderna blir ofta organisationsgraden lägre. Men det gör också fackföreningarna mer politiska. Istället för, med politiska menar jag då, det blir viktigare att påverka politikerna om att höja minimilönerna än att arbeta till exempel genom avtal och på andra sätt för att höja löneutvecklingen. En annan skillnad är också att länder med minimilönesystem kan man politiskt att säga höja lönen för de som tjänar allra minst. Däremot kan vi ofta se sådana system, till exempel USA är ett tydligt exempel på ett land med minimilönesystem, är att den stora gruppen i mitten får inte någon större utveckling. Alltså man pratar om det squeezed middle. Det länder som till exempel Sverige har lyckats med, och här är ju märket och industriavtalet ett positivt exempel, är att man har lyckats få reallönehöjningar i alla inkomstskikt.
Det är lätt att politiskt säga att de som tjänar allra minst ska få lite mer. Men att folk som tjänar 20, 30, 40 000 kronor i månaden också ska få en reallönutveckling. Det har inte fungerat i länder där det inte har funnits fackliga organisationer. Annat än möjligtvis under perioder av stark högkonjunktur och liknande. Sen ger Sverige också ett exempel på att starka fackföreningar är dock ingen garanti för att det här fungerar. Vi hade under 70- och 80-talet en bra bit in på 90-talet en dysfunktionell lönebildning i Sverige där vi hade väldigt stora nominella lönehöjningar men som åts upp av inflationen och egentligen gjorde oss alla fattigare. Ett par decennier som egentligen var förlorade år både för löntagarna och för näringslivet som tappade konkurrenskraft. Här förs det också en diskussion. Det finns ju de som vill utmana industrins normerande roll och märket och den lönemodellen. Jag tycker dock att bevisbördan lite grann måste ligga på de som vill utmana detta. Vi vet att det här fungerar. Vi har prövat andra system som inte har fungerat. Vill man ändra på detta så tar man på sig ett väldigt stort ansvar. Och det sista, den här bilden här längst ner är hämtad från en artikel i New York Times som konstaterar att automatiseringen pågår, jobb förändras, försvinner och tillkommer, men Sverige klarar sig ganska bra. Vi kan se att den svenska modellen med till exempel omställningsavtal, TRR och andra trygghetsråd och liknande har i grunden fungerat väldigt bra för att omskola människor. Det innebär inte att det finns brister. Jag skulle säga att vi behöver förmodligen göra ännu mycket mer för att stärka rätten till kompetensutveckling för alla löntagare och sånt. Men det vi kan se är att i länder med svaga fackföreningar så blir facket mycket mer en broms i den här utvecklingen. Jag brukar följa amerikansk politik ganska mycket och då brukar man få frågan varför amerikanska fackföreningar är emot frihandel och liknande. Det är klart, om man bor i ett land där priset för omställning ligger på den enskilde i form av arbetslöshet, det finns ingen trygghet, ingen möjlighet att komma vidare, då är det klart att då blir ju det instinktiva för en facklig organisation att slåss för att behålla de jobb som finns snarare än att skapa en omvandling där gamla jobb ersätts av nya. Så det är klart att svaga fackföreningar och framförallt då i länder utan fungerande omställningssystem, då blir fackföreningarna mer konservativa. Medan man i länder som Sverige så blir man ofta faktiskt en drivande. Jag skulle säga att det man kallar för Rehn-Meidner-modellen, där den solidariska lönepolitiken är en del av detta, har ju varit så att skälet i Sverige, ibland brukar man ju diskutera varför ska folk som jobbar på lönsamma företag inte ha högre lön än folk som jobbar på mindre lönsamma företag. Poängen med den svenska lönebildningen har ju varit det att genom att alla får en bra löneutveckling så kommer de olönsamma, icke-produktiva branscherna och företagen slås ut. Vi har sett det med tekoindustrin och liknande. Medan det kommer att finnas bättre möjligheter för de mer lönsamma, produktiva sektorerna att kunna få över arbetskraft från då de branscher som slås ut. Så i grunden kan man säga att den svenska lönebildningen har drivit på omställningen snarare än att bromsa den. Och det här skulle jag också säga är ett av skälen till att många internationella ekonomer som historiskt sett fackföreningar som någon slags utbudskarteller som har hållit uppe lönerna, lett till arbetslöshet och förstört marknader snarare är något positivt. Vi kan se det när vi läser till exempel OECD och andra internationella ekonomer att man ofta lyfter fram modeller likt den svenska eller nordiska som ett föredöme. Jag ska avsluta med en bild som jag tycker sammanfattar lite grann av detta och det är två av mina favoritcitat. Det är dels Bamse, den som är stark måste också vara mycket snäll. Och Spindelmannen, with great power comes great responsibility. Alltså organisationer som är starka måste vara snälla. Och det är det jag skulle säga att vi har förmodligen i Sverige och Norden världens kanske
snällast, det låter ibland lite meningslöst, men mest ansvarstagande fackföreningsrörelse, vilket jag tror går hand i hand med att man också är ganska stark. Därför tror jag, om jag ska avsluta, att politiska beslut och annat som försvagar fackföreningsrörelsen, då spelar man ett väldigt högt spel. Därför att om man så att säga ser att andra ensidigt försvagar en ställning, så tror jag att risken är att man inte är så snäll eller att man inte tar så mycket ansvar. Mm. Ja, det är... Så kan det vara. Ja. Vet du vad, Kalle? Jag bara en snabb fråga innan vi bjuder upp panelen här. Jag fastnade mycket för det du började sa, det du sa inledningsvis, det här om roll, fackens roll när det gäller just demokratins värnande och utveckling. Just i Östeuropa ser vi ju nu den liberala demokratin, kanske man ska säga, verka hotad. Vad tror du, på vilket sätt fackföreningar kan spela någon roll där? Alltså, det är ingen slump att ledare som Orbán eller Putin, eller det vi ser i Polen och liknande länder, att auktoritära ledare vet ju att alla former av oberoende maktcentra, där civilsamhället är en och där fackföreningarna är en viktig del av civilsamhället, är ett hot mot den oinskränkta makten. Det gör att auktoritära ledare kommer att utmana till exempel fackföreningarna, därför att man ser dem som ett hot. Därför att fackföreningar ger en möjlighet för människor att komma tillsammans och organisera sig och kämpa för sina intressen. Och historien har visat att det har inte alltid bara handlat om trygghet på jobbet eller löner, utan det kan även handla om rösträtt och andra mer grundläggande demokratiska rättigheter. Så jag tror absolut att fackföreningsrörelsen har en roll att spela när det gäller de utmaningar som vi nu ser mot den liberala demokratin runt om i världen. Tack så mycket. Vi får tillfälle att diskutera det mer alldeles strax. Jag är väldigt glad att vara här. Det här är ett område som jag tycker är både superintressant och viktigt. Så för du är till vardags vice vd för Ratio, forskningsinstitutet. Ja, precis, näringslivets forskningsinstitut. Och vi är ju ett forskningsinstitut som i väldigt hög utsträckning studerar frågor som har med svensk arbetsmarknad att göra. Så att det här är såklart hyperintressant ur den aspekten. Mm. Du har ju faktiskt... ja, nu är det några år sedan, men du skrev ju DN lite uppmärksammat det här för ett par år sedan, att presenterade du 7 skäl, svårt att säga det, till varför svenska modellen hotar att falla. Ja, precis. Har du tagit med dig fler idag? Nej, jag tror de står sig rätt bra. Jag tycker att de sammanfattade en del av de utmaningar den svenska modellen står inför på ett rätt bra sätt. Ja. Som både lite hotfullt men också lite framtids. Men, ja, delar du ändå bilden som Kalle här ändå gav, att facken byggt välstånd även för företagen? Alltså, jag tycker att den svenska modellen så här 2019 ändå står som en modell som har visat sig vara av nytta för samhället. Och inte minst på grund av att vi har haft starka fackföreningar som har tagit ett samhällsintresse i beaktande. Och där finns ju naturligtvis en oro med fallande medlemssiffror och dylikt som där man kan tänka sig en utveckling där med ökad konkurrens så kommer den här dels fackliga samverkan att kanske bryta samman när man faktiskt börjar konkurrera på allvar om medlemmar och så vidare. Mm. Och där man då kanske börjar mer utveckla särintressen och ja. Jag vet ju att du brinner för det. Vi pratade tidigare om attraktiviteten och organiseringen. Det var där du gick igång, verkligen, får jag säga. Men skulle jag kunna få någon slags övergripande kommentar på vad reflekterar du över kring den presentation som Carl Melin alldeles nyss gjorde? Jag tycker att han har gjort en alldeles utmärkt sammanfattning av forskningsläget. Jag har väldigt lite egentligen som jag reagerade på
utifrån forskningsöversikten. Jag är ju sociolog och jag tror att han är statsvetare. Jag saknade ju till exempel vår svenska arbetsmarknadsforskare Walter Korpi som pratar en del om det här med maktresurser och varför just starka fackförbund inte behöver konflikta så mycket. Därför att det räcker med att de säger så här, vi är inte nöjda. Okay. Och så får folk dem och så lyssnar folk ändå. Liksom. Och det tror jag är, jag menar, de tankarna finns ju i rapporten, men ja, för mig är det Walters teori, om man säger så. Ja. Och sen saknade jag Putnam. En av de saker man diskuterar idag är ju att det är inte bara facket som förlorar intresse och medlemmar, utan det gör ju alla civilsamhällets organisationer. Och här har man ju det här hotet är ju väldigt liksom, påtagligt, inte bara för facket utan för så civilsamhället. Det är TV:ns fel helt enkelt. Det är TV:ns fel. Det är det jag tror att det är det Putnam kommer fram till. Vi tillbringar alldeles för mycket tid framför Netflix. Ja. Sluta genast. The Lonely Boy. Ja, precis. Det är exakt den. Ja. Men om vi börjar då med att det är tufft att organisera. Vad ser du för utmaningar? Du var ju väldigt tydlig när vi pratade. Det slutar och det börjar med organiseringen och attraktiviteten. Jag kände att du gick igång där. Ja. Och du är verkligen bekymrad över vad du menar då, förmågan och attraktionskraften. Och jag tänker på att och du sa det, att varför är organisationerna som värnar den svenska modellen inte mer attraktiva och vad krävs för att öka attraktiviteten, ställer du frågan till mig och då tänkte jag ge tillbaka den till dig. Men det är ju din fråga. Nej. Nu är jag lite ute på halt vatten. Jag känner ju liksom, jag har ju inte jobbat fackligt eller är specialist så, men vad jag däremot vet från forskning är ju liksom hur viktig mobiliseringen är och att man måste som facklig rörelse faktiskt hitta de här metoderna som attraherar folk. Och jag vet inte vad det kan vara. Om det är liksom klasskampsfacken som behöver liksom jobba med sin medlem. Nu pratar Carl Melin väldigt mycket om den sociala rörelsen och demokratiarbetet som en potentiellt liksom lockande och viktig ingrediens i det fackliga medlemskapet. Men såklart, sen har vi intresse. Alltså man kan ju erbjuda försäkringar och liksom öka medlemmars nytta på så vis. Och så där. Och jag tänker ju att det som saknas i forskningen nu och även i forskningsöversikten som Carl har gjort men också tänker jag när jag pratar med kollegor. Jag pratade med Johanna Palm som just disputerade på en doktorsavhandling om facket vid sociologiska institutionen på Stockholms universitet. Och jag pratade med henne igår och frågade sig, det finns ju en sån variation av fackliga organisationer i Sverige idag. Är det ingen som studerar liksom, den? För jag tycker att ett problem är att man pratar om facket som att det är en enhetlig rörelse. Men under den här facket så rör sig det massor med olika sorters organisationer såklart. Men jag tänker, it takes two to tango. Och då tänker jag att facket är en part. Den andra parten handlar om arbetsgivarorganisationerna. Och de måste ju också så att säga jobba för organisering och för liksom, aktivering. Där ser vi ju liksom en vad ska jag säga, många nya företag i tillväxtbranscher och så vidare som det behöver jobbas lite mer. Vad säger du om det? Ja, än så länge har ju de varit lite mer framgångsrika att behålla sina medlemmar, men det finns ju hot även där. Du säger nya branscher, små företag, de är inte så med på båten och är medlemmar i sina arbetsgivarorganisationer. Vi ser också att hängavtalen är ju en typ av free rider-problematik. Alltså att man tecknar avtal men man är inte med i organisationen som har liksom jobbat fram avtalet. Det är ju lite som Carl pratade om den fackliga medlemmen som inte, eller den som tar del av kollektivavtalet men inte är medlem i facket. Att liksom, det är ju motsvarande någon slags liksom free rider-problematik där. Ja. Sen har vi ju, förutom parterna, så har vi också vi ser en ökad politisk klåfingrighet, skulle jag använda det uttrycket. Ser du risken att vi går mot en tripartism, alltså att vi får liksom
att staten kliver in allt mer. Hur ser du på det? Alltså, jag tror att även svenska politiker är ganska medvetna om den svenska modellens förtjänster. Men jag tror ju att om man ser att den här modellen börjar halta, så kan man ju mycket väl... Jag menar, om man tittar på Tyskland så följer den fackliga organisationsgraden där rejält mycket, och med det kollektivavtalsomslutningen, och då går staten in och beslutar om minimilöner. Så att liksom, modellen måste ju leverera, tänker jag, för att hålla politiker borta. Kanske. Ja. Men det är ju en ren spekulation. Jag tror ju då att liksom, nyckeln är fortfarande medlemsrekryteringen. Mm. Alltså, man måste... Det börjar och slutar där, helt enkelt. Det börjar och slutar där. Ja. Tack Lotta för dina övergripande funderingar. Tack själv. Och dra slutsatsen att vi får vara mer på TV i fackförbunden då. Just nej. Det. En TV-serie. Jaha, vad är det. Grejen med facket? Ja, just det. Inte så dumt. Nu skulle jag vilja att du stod kvar, Lotta. För ja, vi ska nämligen fördjupa oss i några av de frågeställningar vi tog upp. Men jag skulle vilja bjuda upp dagens andra panelist. Och det är nämligen Martin Linder från Unionen, ordförande för Sveriges största fackförening. Välkommen, Martin. Tack, jag ska sätta mig på. Vad bra. Ja. Ja, tack. Så får du en sån. Så härligt. Ja. På bilden där från fackföreningen med industrikonferensen hade min namnskylt ramlat ner, såg jag. Ska... Jaha, hade den. Vi undrade så, men det var så stor. Ja, det är bra. Du, vad reflekterar du över när du också hör Lotta på det här? Vad är de första tankarna som för upp? Vad känner du som ändå är i det här varje dag? Nej, men då tror jag att det är viktigt, tänker jag, att alltså hur man beskriver saker och ting påverkar också helt plötsligt hur vi tror att det är. Mm. Jag tror att det är jätteviktigt att säga liksom att man säger facket så där, så måste man liksom börja grotta det lite grann. Är det ödesbestämt att det inte går att liksom stärka facken i en modern tid? Och då tycker jag liksom att det har ju inte minst mitt eget förbund visat att det nej, går. Det är inte. Från det att Unionen bildades 2007 till 2018 så har vi ökat medlemsantalet med nästan 40%. Vi har en 37% i tillväxt i medlemsantal liksom de senaste 10 åren. Och tittar man då i en liksom internationell jämförelse så borde det ju nästan vara lite omöjligt, för att det är inte i offentlig sektor utan det är privat sektor. Det är inte bland arbetare utan bland tjänstemän. Så det är klart att det går. Och sen är ju en väldigt vanligt förekommande diskussion nu som släpps i olika rapporter senaste året, är att man tittar väldigt mycket på, och den är ju relevant, att man jämför arbetsgivarnas anslutningsgrad, organisationsgrad med fackens. Men jag tror bara det är viktigt, och den är viktig, men man måste ändå ta in att det är en viss skillnad i att en juridisk person som företaget ansluter sig, eller som våran uppgift att få mängder av enskilda individer att gå med. Jag tror bara att det är en jätteviktig del av med sig. Ja, absolut. Mm. Men jag tänkte just det på, förutom liksom det här med organisering som någon slags grundplatta etc. Men jag tänker också på det som jag reflekterade över när vi började bearbeta det här materialet. Det var ju någonting som jag känner skulle behöva lyftas fram ibland lite mer. Och det är just rollen, om jag får åka upp lite grann i helikoptern här. Just det här fackförbundens liksom betydelse att skola i demokrati och demokratiska processer. Det tycker jag, pratar vi för lite om det? Ja, det tycker vi. Och det är ju bland annat därför som sades här, som vi i Unionen har initierat just det demokratiutvecklingsprojektet som bland annat den här rapporten är en del av. Där vi ju, och det har ju väldigt mycket bäring på det som Carl var inne på, liksom att vi inser att vi måste dels hela tiden, vi kan inte luta oss tillbaka och fundera på hur det har varit och fundera på vilken roll hade vi. Vi måste fundera på vilken roll ska vi ha, vilken roll ska vi ta. Och det handlar ju för oss både utifrån ett internt perspektiv, alltså vad innebär det att vara medlem i ett fackförbund av Unionens art nu och framöver utifrån ett interndemokratiskt perspektiv. Men det handlar ju också utifrån det här perspektivet, vilken roll ska vi ta? Apropå det här att vi är Sveriges största fackförbund. Ja, hur ser vi då på våran del i hela det demokratiska samhället?
vad är det för utmaningar i att vara, som också lyfts fram i rapporten, liksom att vara partipolitiskt obunden, samtidigt så ska vi ta ett stort ansvar för frågor. Så det är just det här som vi säger att ja, men det här vill vi grotta mycket mer i, och tagit liksom en stort anslag i vårt demokratiutvecklingsarbete som handlar både om den interna demokratin men också att fundera på vilken är våran roll som organisation och vilken roll bör vi ta och vilken vill vi ta i den demokratiska utvecklingen. Och det är klart att man tittar inåt så jag tror det är väldigt mycket är så att sen kan man fråga vad som är hönan och ägget, men vi har liksom 664 000 medlemmar. Av dem visserligen alldeles för få, den ska vi öka. 30 000 är ändå ganska många förtroendevalda som finns på 65 000 arbetsplatser. Som på olika sätt åtminstone, inte alla 664 000 medlemmar, men ganska många av dem och framförallt alla förtroendevalda som ändå är 30 000 runt om hela landet blir ju, hur ska man säga, exponerade och en del av att skolas liksom mer. Hur bygger man en demokratisk organisation? Man börjar närma sig frågor som val och beslut och annat. Och det kan man ju se, och det kan jag se på mig själv. Alltså jag hade liksom ingen som helst. Inte så. Många andra fackliga företrädare har liksom, jag fick det med modersmjölken och det. I 7 generationer har mina föräldrar och förföräldrar varit fackligt aktiva. Jag hade liksom inte med mig någonting sånt alls när jag började på Volvo 1994. Men jag tyckte det här med facket verkar ju lite kul ändå. De hade en kul kurs jag åkte på. Och sen blir man väldigt engagerad i det. Och sen har ju det lett till att engagemang leder engagemang. Så jag tror att det är ju en väldig kraft för att skapa engagerade medborgare. Jo, vi vet ju att fackligt aktiva är mer engagerade medborgare i allmänhet. Så att säga. Alltså det vilar en ganska tung... Alltså det finns ju en väldigt stor roll att ta i den här demokrati i projektet, men själva projektet Sverige också att ha så att, som en ganska tung roll och position att utveckla, och det glädjer mig då förstås att höra att ni tänker göra det. Jag hoppas också att du kommer kunna komma tillbaka och berätta just hur ni tänker ta den, ja. För jag förstod att du inte tänkte svara på det idag. Nej, för det vet vi inte. Nej, det är ju sökande för oss. Och förhoppningsvis kommer ni märka det också. Jo. Genom att bara finnas i Sverige. Du, jag tänkte också att vi skulle få höra innan vi samtalet tillsammans ett helt lite nytt perspektiv, nygammalt, men framförallt ett utifrån perspektiv. Och jag skulle därmed vilja bjuda upp David Crouch som besöker oss idag. Välkommen David. Tack. Dela plats där med Martin. Du har skrivit och författat den här boken. The Bumblebee Nation, The Hidden Story of the New Swedish Model. Bumblebee här är en liten söt humla här då, som vi alla då skulle vara. Du bor numera i Sverige, men du är britt. Intressant. Jag har bott i Sverige 5 år. Och du har varit bland annat journalist på Financial Times, intressant. I'll do the questions in English if that's okay for you. Or you'll answer en it in English. Stor tack och stor förlåt om vi tar det på engelska. Jag kan låtsas att prata svenska, men det kan bli lite pinsamt om jag ser ut som en 2-årig, inte en riktig författare. Så är det okej om vi tar det på engelska? Take it in Swenglish. I do have to answer I would like to know why you chose to call it the hidden story. I think because when you talk to people in Sweden, I think that many people in Sweden don't. There are different views about what the Swedish model is. I spoke to a lot of business leaders who believe that there isn't a Swedish model, or some who say that it's just a nice slogan like Barack Obama, yes, we can. It just means whatever you want it to mean. And so I felt that I was kind of holding up a mirror to Swedish society and revealing something that has been kind of lost over the years and in all the ideological debates around the Swedish model. So more like forgotten, not hidden, or well,
I think also hidden because I got to speak to Jakob Wallenberg, and he never speaks to anybody. So that was kind of hidden. Yeah. Was it something that surprised you while taking on this project? I think two things were a real surprise. The first, that at the end of it, I could say that there is a Swedish model. I think that was the first surprise. When I started, I knew very little about Sweden. I'd lived in Sweden for 3 years, working as a journalist for The Guardian mainly. But I knew very little about how the country works. And after interviewing 70 leaders of business and the trade unions, I was surprised to find that you could still say that there is something distinctive and clearly distinctive about the way that Sweden organizes its industry and organizes business. And then the second thing was the strength of the importance of the trade unions in business, the importance of trade unions in the system of generating wealth. And I come from a country, and I have quite a lot of personal experience in the trade unions myself. I come from a country where the employers have the attitude to the trade unions as if they had trodden in something not very nice on the pavement. You know, it's a big difference between, I would say it's a difference between respect in Sweden and contempt in England, förakt. It's really that, the difference is that strong. And so that was a real surprise for me. You say respect and responsibility. Some would say that the British unions in the 70s and 80s behaved with less responsibility, and that was the reason why the Thatcher administration could attack the unions. Do you agree with that statement? I wrote a book about Sweden and not about the British trade unions. You have to answer to all the But I was for several years the leader of the journalists' trade union at the Financial Times, and so speaking as a kind of educated Brit who read the Financial Times for 20 years and was involved in the unions, I would say that it's a bit like if you have a boxing match and the loser has gone down, he's on the floor, he's covered in blood, and he wakes up and you ask him, do you think it was a bit irresponsible of you to put your hands up in front of your face? You know, the situation in the 80s is so hard for us to imagine today. I mean, there was a government that wanted a confrontation and that planned for a confrontation, which was extremely damaging. And you could argue that the British unions were too responsible in their response, because the miners were left to fight alone, the other unions obeyed the law. Let's not get into that. I think the main question is that confrontation is extremely inefficient. It wastes enormous amount of effort, it undermines morale, and you can't believe what it's like as a person with a PhD to be treated with contempt by management in a media organization. But that is the reality of the media industry in Britain today. Yes. Is there anything you would say that we can learn from the UK, though? Well, we can always learn from each other's experience. I think the UK has a lot to learn from Sweden. I mean, I think the efficiency of working together, of collaboration, is such a better way of doing business. Whatever you think, whatever your ideology, and I think that's not just something that the unions can learn from, but the employers have to look at it
as well. It takes two to tango, as you said, and also the role of unions as democratic organisations. We never talk about that in the union movements in England, and I think it's right now with the rise of authoritarian governments elsewhere in Europe. It's a really important and positive thing for us to think about and to be talking about today. Thank you. I can really recommend to read this book because sometimes you need just to look at yourself from another perspective. So I'm very happy that you wrote the book, though. Nu kan Kalle komma upp så ska vi fortsätta ett panelsamtal. Jag vill bara att ni förbereder eventuella publikfrågor också. Kalle, vad tänker du nu då när du har lyssnat på panelen här? Vill du reflektera och någonting som Lotta sa bland annat där? Nej, men jag tycker att det finns en stor samstämmighet. Sen kan jag hålla med om att det finns alltid perspektiv man kan lyfta in och... Den här första rapporten som presenteras idag jobbar också på en uppföljare som mer allmänt tittar på organisering och mobilisering. Och då är Patten faktiskt en av huvudkällorna. Allt finns inte. Men det är klart att organisering och tillit, alltså att gå ihop med andra människor, bygger på ett förtroende. Dels förtroende att... Om du och jag kommer, alltså en fackförening bygger egentligen på att du och jag och vi andra kommer överens om att vi går till chefen och säger att vi vill ha högre lön. Det faller ju om chefen kan välja att ge dig högre lön och ge dig sparken. Alltså på samma sätt så bygger ju faktiskt partsmodellen på någon slags förtroende att även om arbetsgivare och fackföreningar har i vissa frågor har diametralt olika uppfattningar, olika roller. Det är en del av spelet. Så har man ändå ett grundförtroende. Alltså, vi är överens om den här modellen. Sen har vi olika roller. Ni vill hålla nere företagens kostnader. Vi vill öka, förbättra villkoren för våra medlemmar. Det är liksom inget konstigt. Det är inte så att den ena är god eller ond. Det är liksom en... naturlig del av rollfördelningen. Däremot tror jag att det är viktigt för att man ska ha förtroende och därför tror jag att det blir fel om till exempel den ena parten springer iväg till politikerna och säger vi har inte fått det vi har velat, kan inte ni gå in och köra över de andra? Då faller liksom förtroendet. Är det så, Martin? Eller står vi och talar om för dig hur du ska göra ditt jobb? Ja. Nej, men det är ju mångt och mycket så. Ja, alltså var ju när jag hörde någon som sa ute hur många timmar ska vi hålla på, det är väl så man känner lite grann, för det här är ju jättespännande frågor, många tråddrag, men det är klart det är ju ett grundfundament i den svenska modellen som också är väldigt svårt att hantera, och jag vill påstå att vi egentligen kanske inte har klarat att hantera så där lysande som vi alltid säger, att den svenska modellen bygger ju väldigt mycket på att man måste identifiera att det finns vissa typer av intressekonfliktfrågor som parterna måste lösa sinsemellan. Och det politiken möjligtvis kan göra är att se till att det finns en spelplan som funkar. Är det så att det finns en jätteobalans mellan parterna så kanske man politiskt kan behöva gå till på något sätt försöka se till som man får. För blir det väldigt obalanserat så blir det väldigt obalanserade lösningar. Men bortsett från det så måste ju politiken, om man på riktigt ska respektera den svenska modellen som vi uttrycker den, säga att jag får finna mig i vad parterna kommer fram till. För att det är ju det som är hela grejen. Och därför är det till Svante Nycander förut. Och han har ju en som... Han skrev någon artikel i Dagens Industri för inte så jättelänge sedan. Och det har varit inne på under många år. Där han säger att det som är de här sakerna som har hållit väldigt länge. Saltsjöbadsavtalet, industriavtalet och annat. Det bygger på att det finns en kärna i de överenskommelserna som båda parter respekterar. Och därför hela tiden kan förhålla sig till. Och då blir det stabilt. Och det är klart att det finns poänger i att det var ju inte liksom modellmässigt var det ju inte alls lyckat när politik gick in med massa arbetsrättsliga lagstiftningar på 70-talet. Det är klart att det teoretiskt var ett ingrepp. Du beskrev ju inte minst att det finns potential också i framåt, och då tänker jag så här att hur bedömer du innovationsförmågan i modellen? Alltså Den är ju lätt. Ja, och homogen, tänker jag också. Det är klart att jag tror ju att
Om man på allvar börjar fundera utmaningar och tänka lite långsiktigt, så finns det, jag menar, vi har en hög grad av tillit. Det finns liksom etablerade sätt att lösa konflikter på och så vidare. Och det ska man naturligtvis värna. Men också att man måste nog liksom vara beredd att tänka nytt. Alltså, det finns ju många saker som ibland, när man är lite utifrån, jag är ju lite utifrån ibland i den här världen också. Och för mig känns det ju ofta, till exempel, väldigt gammaldags med de här uppdelade facken mellan arbetare och tjänstemän och akademiker och så vidare. Att liksom, man ska ha olika typer av kollektivavtal och olika typer av villkor på samma arbetsplats, till exempel. Att sådana saker tror jag liksom man måste vara beredd att liksom kunna diskutera mer öppet. Men som sagt, det är ju... Ja, nej, men jag vet inte. För att kollektivavtal ska vara en legitim företeelse på svenska arbetsmarknaden, så måste ju den ses som någonting som bidrar till företagen, tänker jag. Och till de anställda, såklart. Mm. Tänkte på det här med hur går det till egentligen? För det är någon som vet hur det går till när de här förhandlingarna sker. Jag bara ska återkomma till dig, Martin. Det här med ökad transparens ligger ju i tiden. Är det någonting som vi måste, så att säga, måste ta till oss när det gäller hur de här avtalen och diskussionerna går till? Det bygger på en ingång i frågan att vi inte skulle ha tillräcklig transparens. Och eftersom jag står här och tänker och tittar på det. Jag ska försöka utmana lite, så du får ju... Ja, men är det så? Eller vad? Ja. Jag menar, det är väl väldigt... låt mig börja så här. Jag tror att en av de andra viktiga föreställningarna är ju att komma fram till vad är ett kollektivavtal, som är ju en av grundfundamenten av det vi pratar om. Då brukar jag... Anders Weihe, som är en av de tunga arbetsgivarföreträdarna, förhandlingschef på Teknikföretagen. Han var med i en poddintervju som något fackförbund, SSR, hade för några månader sedan. Lyssna gärna på den. Samhällsvetarpodden tror jag den heter. Och där ställer man frågan till honom typ sådär att... Du som arbetsgivarföreträdare, ni verkar vara för kollektivavtal. Hur kan det vara så? Ungefär som, och det var en bra fråga, för då fick han chansen att ge, tycker jag, ett intressant svar. Han säger, då svarar han ungefär så här att ja, men er fråga bygger på föreställningen att kollektivavtal skulle vara något socialistiskt verktyg. Ur vårt perspektiv, säger han, är det en regleringsmekanism som visat sig vara väldigt effektiv. Och det tror jag är väldigt, det finns en föreställning, det kan man se i den här januariavtalet eller januariöverenskommelsen, beroende på vad man vill. Eftersom jag är partipolitisk obund, då måste jag säga båda förkortningarna. Där står ju om kollektivavtal ganska mycket. Men liksom allt som står om kollektivavtal är ändå liksom att det är lite problematiskt. Vi måste gå lite vid sidan om det. Vi måste utmana det. Vi måste undantag. Och det tror jag bygger på en föreställning, att man måste markera att den här politiska överenskommelsen är inte så mycket till vänster, utan den ska dras till höger. Så det finns liksom en föreställning om att kollektivavtal är vänster på något sätt. I min värld borde det bli nästan överkurs här, men i min värld så borde det vara precis tvärtom. Tror man inte på regleringar alls, då köper jag att kollektivavtal är skit. Men det är ganska få som gör det. För alternativet till kollektivavtalsregleringar är ju statliga regleringar. Och då borde ju den meningen, i någon mening, privata kollektivistiska regleringar via kollektivavtal snarare vara höger. Jag har försökt förklara det för centerpartister och liberaler många gånger, men utan framgång. Men det är bra att vi gjorde det en gång till. Ja, jag passar på hela tiden. Ja, det är bra. Lotta? Ja, men jag, och här tänker jag att den här variationen inom den fackliga rörelsen behöver studeras lite mer. För den där bilden är ju en väldigt tjänstemannafacklig bild av vad ett fackförbund är för någonting, tänker jag. Och att det finns ju trots allt en tradition med mera klasskampsmässiga fackföreningar som har en annan syn på vad ett kollektivavtal egentligen är till för, och som har en annan syn på kanske också relationen mellan anställda och arbetsgivare, som inte så mycket bygger på att det är en win-win-situation, utan att det är en grundläggande konflikt mellan arbete och kapital. Så att jag tänker liksom att här finns det liksom, olika perspektiv på, såklart. Jag vill bara
förvarnade publiken att ni får jättegärna ställa frågor. Någon som känner sig manad just nu? Ja, där har vi dagens första frågeställare. Då kommer du få en mikrofon. Och säg gärna vad du heter och var du kommer ifrån, eftersom vi livesänder här också. Tack, jag heter Robert Körek och till vardags jobbar jag på Arbetsgivarverket. I den här sammanhanget tänkte jag kommentera ett relationen till ett annat land som omnämns lite grann, och det råkar vara Frankrike som en del förstår. En stor styrka i svenska facken är medlemsantalet. Och vad ger det? Det ger rikedom. Det ger strejkkassor. Om du jämför med Frankrike så är det just så att det svagheten där är att det är få medlemmar, de vill ha aktivistmedlemmar. De har inga strejkkassor. Och det är det som händer när de försöker ta konflikt, så kan de bara ta ett par dagar och de förlorar sina löner. Och det är det man ser under senaste år bland annat. Men det är det som ger förhandlingsstyrkan, och det är det man ska se den här stora skillnaden, att kunna förhandla direkt och nå avtal därför att man har styrkan. Jag har ibland diskuterat med mina släktingar som säger, som dissar Sverige, ja men ni håller bara på med konsensus. Nej, det är förhandlingar, det är avtal med parter. De ser inte den här styrkan. Hur gör de då? Jo, det finns någonting som inte nämns i rapporten men som man kan få fram via Dublininstitutet. Det är det här valet till företagsnämnder. Och i Frankrike är det det som i viss mån ger styrkan för facken. Det är alltså där är alla anställda röstar. Så facken konkurrerar med varandra som partier. Och de får en position i franska samhället via procenten i företagsnämnderna. Och då kan man se att just nu eller för något år sedan så var det CFDT som hade 26%. Och det betraktas det som det starkaste facket, och på det får de statliga bidrag. Och så snurrar runt. Så det blir som en helt annan kultur, just att de inte har den här styrkan helt enkelt. Tack. Tack för input. Jag har en fråga till här nere. Gärna ditt namn, var du kommer ifrån. Ja, hej. Nora Hansson-Bittar heter jag. Jag kommer från EU, EY. I have a question for you, David. You said that there is a Swedish model. Can you like define the core of it and perhaps elaborate on the strengths and potential weaknesses? Thanks. Immediately. Okay. Yes. well, I think it helps to see the core of the model more clearly if you look back to the crisis that it experienced in the 1980s, when this core relationship between the unions and the employers broke down. You know, EF Metal walked away from the central collective wage bargaining, SAF walked away, the employers. And it looked like that was the end of Saltsjöbadsavtalet and 50 years of collaboration. But then both the employers and the unions realized quite soon in the mid-1990s that the Swedish economy needs that relationship to work. And I think it's remarkable that the two sides reached out to each other and negotiated the Industriavtalet of 1997. They put Humpty Dumpty back together again. I've forgotten what the Swedish for Humpty Dumpty is, but no, you know the and I think that's at the core of it. I think that the omställningssystemet is extremely interesting. We talked about it a little bit. Carl talked about it as a lubricant for the labor market. The New York Times discovered it 2 years ago, and an American liberal magazine called The Atlantic as well. And from abroad, it looks so amazing, because there's nothing like it in the Anglo-Saxon countries. So if you lose your job, you are to blame, you know, and it leads to an enormous problems. And yet here, the state has pulled back from active labour market policies, and the social partners have come in to fill the gap. I would say those are two core things. I think that... I wrote a book about it, so I can go on for a long time. For a long time, but yeah, no, will that do? That will do. Buy the book. I have to. Great. Kalle, vill du kommentera kort?
Jag tror att en av skillnaderna mellan den nordiska eller svenska modellen och till exempel Storbritannien och USA är att där har man från arbetsgivarhåll sett fackföreningarna som en motpart. Och problemen löses om man så att säga besegrar, förintar motparten. Sen har det lett till en massa andra problem för de länderna därför att då har inte annat som liksom fördelning och omställning och sånt fungerat. Den svenska modellen bygger på något sätt att parterna är överens om att den andra finns. Det måste finnas någon på andra sidan bordet. Svenska fackföreningar vill inte krossa kapitalismen. Och det är väldigt få på arbetsgivarsidan som tror att det skulle bli bättre om fackföreningarna utraderades. Ja, vi ska ju se den här rapporten som en trampolin i en lång serie både samtal och aktiviteter förstås. Som man brukar säga, det är ett smörgåsbord med frågeställningar. Ni kommer märka också att det ligger en del framtidsfrågeställningar i materialet. Men om jag får skicka, om jag skulle vilja be er, ni som ändå är den här kunniga panelen som vi har fått låna här idag, om ni skulle ge ett råd på vägen till den svenska fackföreningsrörelsen då, vad vi ska liksom diskutera framöver. Vad skulle det vara för något? Har ni något förslag? Lotta, om jag börjar med dig. Ja. Ett medskick på smörgåsbordet. Så skulle jag säga att det behövs mer forskning om den här variationen mellan fackförbunden. Vi behöver lära oss av unionen. Vad är det de har gjort som attraherar medlemmar idag? Vad är det de fackförbund som förlorar medlemmar dagligen nästan behöver göra? Och vad är det de inte gör, om man säger så? Och sen så naturligtvis, alltså omvärldsanalys. Vad är det ungdomar tänker kring facket? Vad vill de ha? Hur kan man konkurrera med Netflix? Good luck. Jag menar, det finns verkligen många frågor att på allvar liksom, tänka kring. David, do you want to tell us, give us advice for the future? Advice? Well, just one short one. I know it's hard. I did it. You did. I think celebrate your achievements. Celebrate your achievements. I think if you look at Unionen, this is a union that has grown incredibly rapidly during a very difficult period economically. So you're doing something right, and feel confident about telling that message to great. The rest of Europe. Great, thank you. Celebrate, research, great. And Martin, the last one, eller sista rådet. Ge råd till mig själv, ja. Alltså. Det är de bästa råden. Nej, men jag kan ju väl reflektera. Nej, men jag tror att i grunden handlar det hela tiden om att man måste vara fackföreningsrörelsen som helhet, de olika fackförbunden, inklusive unionen. Vi måste hela tiden jobba med att vara relevanta. Alltså det är inte så att det är inte så att det är fel. Det är inte fel på de potentiella medlemmarna för att inte gå med i facket. Går de inte med i facket så är det något som inte vi gör för att vara tillräckligt relevanta. Och det finns ett antal ok man måste slänga av sig. Sådär. Och det finns många nycklar i varför unionen har lyckats. Och det har vi inte tid att gå igenom här nu. Det handlar både om storlek, ekonomi, satsningar, nytänkande och sådär. Men jag skulle nog ändå säga att en av de viktigaste grejerna är att vi liksom har släppt bakom oss det där att det finns fina och fula själar som är i facket. Liksom. Det är inte fulare för att man går med i facket så att man tilltalas av att få ekonomisk trygghet via en inkomstförsäkring. Det är ett sätt att svara upp på ett fackligt grundbehov, att bidra till ekonomisk trygghet. Och det kan vi göra på olika sätt. Vi kan göra det genom att påverka politikerna så att de ser till att fatta beslut som skapar ekonomisk trygghet vid arbetslöshet för våra medlemmar. Vi kan göra det genom att teckna avtal för att få till ekonomisk trygghet vid arbetslöshet. Eller så kan vi se till att skapa en inkomstförsäkring som ger ekonomisk trygghet till medlemmarna. Det är samma leverans. Och det ena är inte finare än det andra, utan man måste jobba med helheten. Det är så jag tror att man blir relevant. Och håller man sig kvar till grundidén om att se till att skapa intressegemenskap mellan folk som jobbar, så inser man att även om folk jobbar på andra sätt, i friare former, lösare former, så är det ändå så att man har en intressegemenskap utifrån att man är beroende av sitt arbete, oavsett vilka former det är, för sin ekonomiska trygghet, sin framtida pension. Och då, det är viktigt att vi inte sitter fast i formen, utan inser att den där grundläggande idén, om vi bara kan bejaka den, vara relevanta, så ja.
har vi en blomstrande framtid. Jag sammanfattar att vi behöver en något mer kunskapsbaserad kunskap kring det här då förstås, och vi behöver en fortsatt konstruktiv debatt och dialog kring de här frågorna, hur vi beskriver, och så ska vi fira på vägen. Så med det vill jag säga tack så hemskt mycket för idag och för den tid ni har varit här hos oss, och följ oss gärna i fortsättningsvis i olika kanaler och fortsatta samtal. Det här är bara trampolinen in i framtiden kring den svenska modellen. Tack så mycket.